Tänkte jag skulle visa dig den här portalen som finns här i, vid min ingång, för den är så himla tjusig tycker jag. Det är ju en humle som har vuxit. Fantastiskt fin. Jag måste visa dig lite hur det tar sig här nu. Nu har pionerna precis blommat över, men jättefina har de varit. Men jag tycker det växer på bra här. Nu har jag, alltså jag har inte vattnat någonting här sedan precis den veckan när jag planterade ut dem. Men det har ju regnat en del också, så det är ju helt okej. Nu har den här slagit ut. Och sen här på andra sidan börjar det faktiskt blomma en del i lila nu då. Så vi har steppsalvian. Och vi har kantnepeta. Och nu har jag glömt bort namnet. Och även stockrosen. Kärleksörten blir ganska mumsad på här, kanske det kan börja blomma lite. Men det har faktiskt tagit sig bra här också tycker jag ändå, med tanke på att jag inte har vattnat någonting. Det här är odla i juni. Nu är det faktiskt slutet av juni. Det blåser lite, jag hoppas att du kan höra mig okej idag. Och det här är ju en video i serien Odla månad för månad som jag har här på kanalen Glädjens odling. Och om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och jag har den här kanalen. Och här pratar jag om odling i min trädgård i zon 4 i Sverige. Ska vi börja växthuset, det är ju roligast nu när det är sommar. Här växer det en del plantor också som jag inte har odlat själv. Så jag tänker att jag klipper till den delen där jag visar de plantorna som jag faktiskt köpte på en plantskola för att få lite extra skjuts i det här växthuset. Nu har jag för första gången på jättemånga år köpt plantor och anledningen till det är ju att jag vill fylla upp växthuset så mycket som möjligt under säsongen och att jag inte har hunnit förodla så mycket i år eftersom jag har flyttat. Det här med att köpa plantor är ju liksom väldigt oekonomiskt, så kan vi bara säga. Det kostar så fruktansvärt mycket att köpa en planta. För att om man tänker sig en planta ifrån en butik så är det väl ungefär lika mycket som, alltså det beror ju på vad vi pratar om, men vi tänker gurka så kanske ett paket gurkfrön kostar 50 kronor. Och då får du 4 frön i det paketet ungefär, om det är en liksom lite speciell sort. Och om det är en mer vanlig liksom sort så kanske man får 20 frön. Men vi säger att man får 4 frön för 50 kronor och så får man då förhoppningsvis 4 plantor. Men här får man ju liksom en planta för 50 kronor. Så om man ska odla storskaligt så är det ju liksom ingen fördel att köpa färdiga plantor, så kan vi säga om vi ska försöka vinna någonting på det. Alltså nu vill jag prova på lite grann, så nu blev det så här att jag hittade en physalis. Den här känner vi igen, jag har odlat physalis ganska mycket och då har jag odlat den som heter kapkrusbär. Men här var det en som hette ananaskrusbär. Så det känns ju lite spännande, då kanske den har ännu mer speciell smak. Och det såg ut som att det var en väldigt fin planta också, så den ska jag sätta här någonstans. Frör av sig fruktansvärt mycket om man inte plockar upp alla frukter, så man får det överallt sen om man inte är noga. Jag vet att jag la tidningspapper under i tunnelväxthuset ett år för att inte det skulle bli så mycket frön i jorden. En annan sak som jag har odlat mycket och som jag inte har sått nu det här året då, det är ju det som heter djungelgurka. Och det är därför som den är så himla liten. Här ser du en liten. Här är en liten på gång. Och den behövs bindas upp väldigt mycket liksom, för att den spretar och har sig. En djungelgurka, det kan jag ju faktiskt få plats med här inne nu också. Du som känner igen detta. Vattenmelon. Det är den som heter Sugar Baby. Jag minns inte om det är Sugar Baby, om den heter just det, den jag har odlat tidigare. Men jag odlade faktiskt ganska mycket melon i mitt glasväxthus i förra trädgården ett år. Jag brukar liksom sällan lyckas få så många mogna meloner då. Men vi provar igen, jag tänkte det kan vara kul. Men då kan man tänka att en sån här melonplanta kostar liksom 60 kronor att köpa i affären, så att det
jag betalar för försprånget här, för jag har liksom frön egentligen. Sen blev det också en kantalopmelon, en annan melon då, som vi ska sätta. Där kanske du ser den. Sen så hittade jag lite gurkor då, för jag har ju bara två stycken Market More gurkor och de har inte kommit alls långt, så jag tänkte jag köper plantor av gurka också. Det här är Piccolino, så det är en liten sort. En som heter Summer Spring, den verkar vara lite mer en lång gurka. Det är en som heter Passandra, skolgurka, eller vad säger man. Den sorten känner jag igen namnet på. Men jag har inte odlat någon av de här tre tidigare, så det blir kul att testa. Och sen så nästa grej som jag köpte, och det sista, det är ett litet experiment då. Sötpotatis. Och jag vet att man kan dela sötpotatis och man kan liksom föröka den och få den att få skott och sådär. Men jag tänkte bara att det kunde vara kul att sätta en sötpotatisplanta här i växthuset. Så får vi se vad som händer. Min erfarenhet av det, av andra som har testat i sina växthus, är att det blir typ ingen skörd. Så det är ganska, ja, det är inte riktigt någon idé. Men det kanske finns, jag vet att, är det han Viktor någonting, som har odlat jättemycket sötpotatis. Jag för mig att det är han som har en video om det. Men annars så är det väl liksom, ja, det är mest för skojs skull. Och sen i övrigt så har vi ju mina chili- och paprikaplantor som växer på här. Och vissa har kommit ganska så långt. Jag såg en paprika här. Här har vi en del paprikor. Och även här. Den som heter Lipstick. Och jag har även börjat tjuva tomaterna och så då. Men någonting annat som man kan se på de här är att en dag när jag kom hem här, så då hade jag varit borta i några dagar och så var växthuset stängt och så blev det den här jättevärmen. Så de här växterna slokade så mycket. Jag tänkte att nu dör de här. Så det man kan se på några plantor, till exempel här då. Här har den här chilin hunnit torka på plantan liksom innan den har blivit mogen. Och man kan även se i toppen på den här tomaten att den torkade jättemycket här. Just den dagen eller två dagarna. Men annars så har det liksom återhämtat sig bra här inne. Men det ser lite sådär halvtaskigt ut. Så det gäller att ha dörren öppen nu. Det brukar jag alltid ha. Jag vet inte varför jag hade den stängd. Men det var ju så risigt väder där ett tag. I den här mittenbädden har jag också lite petunior som blommar. Det här är faktiskt plantor som jag fick. Det var en affär som köpte in en massa plantor och sen så när det kalla vädret kom så kunde de inte förvara plantorna, så då sålde de ut dem. Då tog jag de som var de friskaste exemplaren. Så det är lite kul att ha lite blommor i alla fall. När jag var på plantskolan tänkte jag att jag skulle köpa tagetes, men sen glömde jag bort det. Så annars brukar jag alltid ha tagetes inne i växthuset. Men annars så växer ju de här busktomaterna här och får nya fina frukter hela tiden. Och sätter också väldigt fina skott här nu. Kommer lite fruktämnen här på tomaterna. Vad var det jag såg mer här? Här. Ja, den där är en sån som jag bröt av då vid skälken när jag planterade. Men någonting också som växer här inne, det är i mittenbädden, det är basilika som jag sådde. Och jag tänkte jag skulle visa dig hur det gick till här om dagen. Och då ska jag så basilika. Så jag har valt 4 olika basilikasorter. Och sen så har jag blandat de fröna, så de är blandade här i då. Så dels så är det kanelbasilika och det är mina egna frön som jag tagit på den. Och den doftar så underbart. Jag äter den främst inte, utan det är doften och blommorna som jag tycker om med den. Sen så är det en citronbasilika, det har jag inte testat och så innan. Sen så är det den vanliga basilikan som heter Genovese. Och sen så är det en rödbladig basilika, jag tror den heter opal. Så då har jag bara blandat de fröna här och sen så tänker jag att jag ska strö ut dem. Och basilikan blir ju väldigt stor, den tar mycket plats. Så
Jag måste tänka på, alltså egentligen hade jag velat ha typ 4 gånger så mycket frön, men jag måste tänka på det, att det tar plats, så jag ska försöka att så med måtta här nu då. Och jag tänker att de här fröna kommer liksom blandas ändå sen med jorden. Då har jag vattnat i bädden nu före, så att jag inte ska liksom flytta på alla frön sen när jag vattnar. Så nu har det börjat gro här, den här basilikan. Man ser ju direkt på den här rödbladiga opal. Så det kommer nog bli jättebra, tänker jag, när det är färdigt. Sen så har jag jobbat lite grann på den här sidan av växthuset, där jag har försökt att använda jorden i högen här borta. Så nu har jag pallkragar. Så du ska få se hur det gick till också, det arbetet. Så här har jag nu satt persilja, och det är bara ett tråg som jag köpte på plantskolan då med persilja, så att jag bara skulle kunna få ut någonting här. Så jag hoppas att den tar sig. Det som är viktigt är ju då att tänka på att inte plantera precis i kanten här, för det är ju droppet ifrån taket på växthuset. Det är ju lite problematiskt när man odlar så nära kanten då och inte har hängrännor. Och sen så här i så har jag sått bönor, det är nautica. Det är inte så många som har kommit upp än, så vi får se, men det är ju den brytbönan som jag tycker är absolut bäst. Så vi får ha lite tålamod med den, så får vi se när den dyker upp. Men då har jag i alla fall 4 pallkragar här som jag har fyllt. Och sen så är det mina dahlior, de står här. Jag vet liksom inte riktigt var jag ska ha dem någonstans, så de har fått hamna här ett tag. Oj, det var ju till och med en liten humla. Så de står här just nu. Sen är ju tanken då att det ska bli pallkragar på den här sidan likadant. Jag har ju inte jord till det ändå. Och sen så har jag satt till 2 pallkragar här. Så att det här blir verkligen pallkrageavdelningen. Här är ju... Hallå, hallå. Här är ju de här pallkragarna i odlingsstafetten då. Och sen så ytterligare pallkragar med vitlök. Ska titta på det. Men jag behöver ju ha material att kunna fylla de här ifall jag ska börja odla i dem. Här börjar det ju gro. Om du vill se vad jag har sått så kan du kolla på den videon. Jag länkar den sen i beskrivningen till odlingsstafetten då. Så ser du exakt vad det är jag har sysslat med här. Så här börjar det komma bondbönor faktiskt. Här inne. Här börjar det komma koriander, sådde jag va? Och lite andra bönor. Alltså den här dillen är så himla stor och fin. Titta på det här liksom. Det är super mycket på varje sån här liten kvist liksom. Att det kommer hur mycket som helst. Sen tänkte jag att vi skulle titta på, jag sådde ju rosenskära här, den har tagits jättefint. Så det är kul mellan vitlöken här då. Sen har jag sått zinnior här. Och där har det varit lite snigelattack kan man säga, på ena kanten. Men på andra kanten är det bättre. Men det är ju fortfarande ganska så uppätet här. Potatisen som jag till slut fick ut då, den har ju börjat ta sig jättefint här. Det sitter nog ganska så tajt i den här pallkragen, men jag tänker att det var det jag hade att välja på. Och sen är det här bara den vinterpåtlacken och spenaten som jag hade i växthuset. Den får gå upp till frö nu, så kan jag ta frön på den. Här är en liten fin grej med krusbär faktiskt. En krusbärsbuske, aj, som är taggig.
Så den har jag låtit stå här i kanten. Och sen är väl planen att göra om den här ytan då så småningom. Vi får se vad det blir. Men jag tycker det ser okej ut. Det är ju ändå första året här. Jag flyttade ju hit ganska sent i april. Så det är väl jättebra att kunna odla en hel del här. Och här är det faktiskt första ringblomman som slagit ut också. Ja, vad ska jag visa dig mer? Det finns inte så mycket, tänker jag. Mer än att jag har rensat upp lite vid skogsdungen här. Vi kan gå bort och kolla där jag har bina. Så här har jag rensat ganska mycket de här nedre grenarna som hängde ner förut. Jag har faktiskt en ekorre som brukar vara i den där uggleholken. Det är lite kul. Jag har ställt hit en till kupa till bina. Ifall det skulle vara så att de förökar sig. Men när jag var inne här för kanske en vecka sedan, två veckor sedan. Då var det faktiskt inte så mycket byggt här. Så att vi får vänta. Känslan var att det här samhället var väldigt starkt, men nu börjar jag fundera på ifall det ens kommer gå att göra en avläggare i år, för att det är lite sent snart. Så de får nog bara jobba på i den här kupen och så får jag göra en avläggare tidigt nästa säsong helt enkelt. Så får jag två samhällen då. Annars är det inte så mycket som händer just nu, det är bara att försöka ta hand om allting. Jag har klarat mig med att vattna, idag har jag vattnat med 3 vattenkannor ifrån huset. Men annars har jag bara använt vatten ifrån vattentunnorna, eller regnvattentunnorna, hela tiden. Så det känns jätteskönt, plus att det har regnat en del nu då. Men det är ju kanon, för jag vill ju inte använda det kommunala vattnet helst i så stor utsträckning. Jag försökte använda min lilla pump då till att pumpa upp vatten ifrån brunnen, men det funkar inte, den har inte så, den kraften. Men vi får se om jag hittar någon lösning till det, låna en pump eller fixa en annan pump, så kanske det blir mer bättre bevattning. Om du vill se mer om hur det kan se ut i juni så finns det ju massa videor om detta på min kanal i spellistan som heter Odla månad för månad, som jag länkar här då. Och sen så länkar jag den här andra sådden i odlingsstafetten om du vill titta på lite mer vad det var som jag just sådde i mina odlingslådor där.